Hej alla och välkomna tillbaka till en helt ny video. En väldigt efterlängtad video skulle jag nog säga. Inte från mig. Men från tittarna och mig är det här väldigt efterlängtat. Som ni vet så gjorde vi en godisvideo och där sa vi ett litet vad. Om det blev 50 000 tummar upp på videon så skulle Jonna leverera sina bästa skämt. För som ni vet så har Jonna en del moments då... Ibland sitter skämten, ibland sitter de inte alls. Jag tycker att jag är jätterolig i alla fall, det är väl huvudsaken. Ja, och nu, det här ska ju vara dina bästa skämt, så vi får se vad du har på lager. Mm, ja men exakt, men så här får ni också tänka att jag vill vara den första som säger att det kommer, för det första kommer det här vara en cringe-video, väldigt cringe. Så jag vill vara den första som kallar mig själv för cringe nu. Och sen vill jag säga att tål ni inte skämt eller vet att ni... Ja men inte riktigt kan lättkränkta, ja, precis, skulle vi nog kalla allt. Då vill inte jag att ni tittar på den här videon, för att jag har grova skämt. Ja, då går ni ur den här videon, ja. Nu direkt. Exakt. Nu säger pappa Jocke till er att gå ur den här videon i sådana fall. Ja, precis. Och sen kommer det vara lite snusk också. Så tål ni inte det så... Ska du snuskskämta? Ja men vad fan. Nu har du, sen när det här vadet blev av, så har inte du typ skämtat på en vecka. Nej men jag vågar ju för helvete. Du har sparat det kanske, ja. Nej det har jag inte. Inte? Nej, och det är just det också, att när de här skämten som vi har skämtat om liksom i vloggarna och sådär, det har varit helt crazy. De skämten kommer ju bara sådär. Det är ju inte ens så att jag tänker ut ett skämt. Men det här har jag ju tänkt ut nu. Så att det här är inte riktigt bra skämt egentligen. Utan det här är verkligen så jävla cringe. Och de här... Är de bättre än de skämten du brukar? Nej, det är de inte. För att det här är inte skämt som jag kommer på. Utan det är bara skämt som jag tycker är jävligt roliga. Fast mina skämt är alltid bäst. Är det så? Ja. Det kör vi på. Är du redo att börja? Nej, jag vet inte, fan. Alltså, oh my god. Nej, det ska bli så jäkla roligt. Innan vi börjar vill jag bara tacka för all sjuk positiv feedback på nya låten. Mm-hmm. Mm-hmm. Musikvideo snart. Söndag, va? Ja, och jag kan även berätta att efter ni har tittat på den här cringiga videon så kan ni gå ner i beskrivningen, så har jag ett nytt poddavsnitt ihop med Saga i min podd. Wow! Ja, och för er som inte visste att jag hade en podd, så har jag en podd ihop med Saga Skott. Mm. Jävligt avsnitt... duktig skulle jag säga att du är. Tack. Jag gillar att lyssna på din röst. Ja, yeah. Och ta på min röst. Jag har rosa hår stug på mina smaskiga lår. Va? Va? Vad sa du? Jag sa ingenting. What the fuck? Du ska inte göra självvideo. I alla fall, vi har både länk till poddavsnittet och nya låten Only Human. Mm-hmm. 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 Nej men tack så mycket för all positiv respons. Och tack alla er i utlandet som lyssnar, som inte kommer se det här, men jag som inte kan svenska. Nej men jag tackar er ändå, för jäklar vad mycket utländska lyssnare. Mm-hmm. Men jag vill börja med. Okej, okay, jag ska bara hitta mitt moment här. Så kör vi. Du ser ju nervös ut. Han vet vad som kom. Jag har faktiskt testskämtat lite på honom. Har du det? Hur tog han det då? Han somnade. Ja men det är ju bra att det kanske inte är så grovt då. Okej, okay. Yes. Nu kör vi då. Första skämtet. Jag kommer även ge betyg från 1 till 10 bra skämten är också. Så du får lite feedback på skämten. Och sen ska jag försöka recensera skämtet lite också. Okej, okay. Okay. Vi börjar med lite en klassiker så här, alla barnen tycker jag. Okej, okay. Alltså de går ju alltid hem. Så okej, okay. Mm. Alla barnen var snälla mot den gamla damen, förutom Kalle, för han knockade hennes skalle. Vad, jag hör inte ens vad du säger. Du kan inte skratta innan du är färdig. Vad knockade han för något? Hennes skalle. Alltså hennes huvud, hennes skalle. Kan du säga den igen? Okay. Alla barnen var snälla mot den gamla damen, förutom Kalle, för han knockade hennes skalle. Men vad gjorde Kalle där? Han är bara en jävligt oskön kille. Man kan inte slå pensionärer. Åh gud, alltså... Ja, jag är faktiskt inte hört. Nu går han. Det här ser inte så ljust ut, Jonna. Jag tycker du? Det är bra i det faktiskt. Jag har aldrig hört den där innan. Nej. Det har jag faktiskt inte. Och jag känner ändå att jag är gammal veteran inom alla barnen, skulle jag nog faktiskt säga. Nej men den var bra, för eftersom att du hörde den första gången. En femma. Jag lägger den på mitten. Av femma? Nej, inte utav fem utan tio. Försök inte, Jonna Lundell. Okej, okay, ja. Ja men jag är nöjd med den. Ja, du är nöjd med den. Är du redo för nästa? Mm. Jag också, hoppas jag. Okej, okay. Batman börjar röra sig utåt nu här, så jag tror att han är beredd på att gå. Han kanske vet vad det är andra skämtet ännu. Mm.
Nej, jag tror faktiskt inte. Vad kom den här allvarliga stunden ifrån? Jag bara tittar på dig och det låter som att jag typ har berättat ett dödsbesked. Och men bara, vet du varför? För jag glömde bort skämtet. Det var faktiskt helt sant, jag bara fuck, jag glömde bort skämtet. Och sen bara försökte... Nu drar han ju, titta! Nu. Han tycker synd om det här. Vad beter du honom för? Vad fan, vad är du? Så jävla reptil som ligger här. Bara... Oh, nej, men det var faktiskt så, jag glömde faktiskt bort skämtet. Alltså du är helt amazing, Jonna Lundell. Helt amazing! Jag vet inte vad alla barn har. Har du kommit på det då? Nej, det var ju det jag satt och funderade på. Okej, vi tar en paus nu och sen återkommer vi när Jonna har kommit på det här skämtet. Nu är vi tillbaka, John. Så nu kör vi igång snabbt innan jag glömmer bort det igen. Är du nöjd där då? Yes. Okej. Okay. Alla barnen lekte med varandra förutom Ubbe, för han lekte med en gammal stubbe. Fy fan så dålig. Fy, varför skulle Ubbe leka med en gammal stubbe? Hur leker man ens med en gammal stubbe? Jag vet inte, det är så jävla kul att det liksom såhär, vad fan gör man med en stubbe? Är det där som är det roliga? Jag tror det. Jag tyckte det här bara, ja men vad fan, stubbe står ju bara, ja, du går inte göra någonting tack, med den. Ja, han tycker jäkligt synd om mig när det verkar. jag tycker det var det roligaste med det här skämtet. Det var att jag glömde bort det. Nej, jo, till att börja med. Men också att du liksom, det roliga var att man inte vet vad han gör med den där stubben. Man vet inte liksom. Ja. Jag tycker också synd om mig själv. Mm. Tack så mycket för omtanken, Batman. Ja, men vad ger du för siffra då? Alltså skämtet var ju så jävla dåligt att det låter som något att hitta på själv. Helt själv. Jag kan inte ge det mer än en trea. Jag är ledsen. Det var fem då. Nej, fortfarande inte utan 5 utan 10. Okay, tyvärr, ja. Jonna. Ah, okay. Tyvärr. Men i alla fall, efter och innan, det var roligt. Mm. Är du redo? Nästa? Mm. Jag är jätteredo. Yes. Kan du det då? Ja. Ja, okej. Okay. Det här är faktiskt, det här har varit min, alltså nästan min favoritskämt så här jättemånga år. Ja. Du har säkert hört det också, men det är för jävla kul. Det är för jävla kul. Och det är så här då, att det var två muffinsar inne i en ugn. Och sen säger den ena bara, jävlar vad varmt det är inne. Och den andra bara, holy shit, en talande muffins! Det är så här bra! Vad fan säger du? Jag ger 5 av 5 inlevelsen. Den var helt underbar. Ja, men alltså den är ju svinrolig. För att den andra muffinsen sa ju holy shit, en talande muffins. Och den pratade ju också. Jo, där förstod jag. Ja. Så långt var jag men med. Du kan inte förstå skämtet för att det är ju jätteroligt. Och tycker du inte att det är roligt så kan du inte förstå det. Jo, för alltså hur du byggde upp det här. Det här jag alltså, älskar skämtet, jag gillar det. Den här biten kommer ju bli urklippt när du drar det här skämtet. Det vet jag ju redan innan. Alltså jag hade en 5 av 5 på grund av helheten. 5 av 5? Nej, inte. Jo, du sa 5 av 5. En 10 av 10. En 10 av 10. Ja, det är en 10 av 10 på grund av inlevelsen. Inte skämtet. Att du levererar det här skämtet som leverans. Det är ju för att det där har jag haft med mig alla år liksom. Nu är det en riktig double dick. Vi har sett en film, det här är ju fan att det låter jättekonstigt när du säger såhär. Ja, det gör det. Vill du höra nästa skämt? Ja. Mm. Lille Lisa var ute och åkte med sin mamma. Vad åkte hon då? Bil. Med sin mamma. Yes. Och så kommer det en stor dildo på vindrutetorkaren, eller vad det är, vindruten, eller den där rutan på bilen. Och Lisa säger, mamma, vad är det där? Och mamma säger, det är bara en insekt, Lisa. Jävlar vad stor kuk den hade! Skratta mer då! Jag är helt förstörd som förra. Jag är helt förstörd, Jonna. Du, men jag har ju massa mer. Ja, muffinskämt, det borde varit i slut. Du har ju förstört mig. Ja. Jag måste ju nollställa mig. Ja, okay. Jag undrar hur fan en dildo kom på fönsterrutan för det första. Det var väl någon som kastade den eller? Vadå, låg den kvar där då? Ja, men det är ju såhär sugpropp kanske. Hur fan så gick det till? Är det Legolas som var... Och så... Ja, men varför pratades muffinsarna med varandra när de var i ugnen? Ja, det undrar jag också. Det har jag tänkt på ända sedan du sa. Nej,
Det var ett bra skämt var det faktiskt, det måste jag erkänna. Men jag kan knappt andas alltså, på grund av det tidigare. Alltså det är som jag sprungit ett maraton. Men ger det betyg då? Ja, lugn. 6 av 10. Mm. Ja, men det går ju ja, framåt. Ja, det går framåt. Ja. Synd att de roligaste avverkade. Var avverkad förresten. Ja, det är precis det du sa. Okej, okay, bra. Jag ville låtsas vara lite vuxen, men... Ja, men jag tycker du lyckades faktiskt. Mm. Avverkat, det är absolut, det stämmer. Ja, men kör vi på nästa? Det gör vi. Är du beredd? Så beredd jag kan bli. Okej. Okay. Vad är skillnaden mellan ett lejon och en giraff? Ja, de ser helt olika ut. Att giraffen har längre hals. Ja, den här har jag sagt någon gång. Det här är mitt skämt. Du har fucking snott mitt skämt. Ni tittare, visst har jag snott det här? Det här är fucking mitt skämt. Jag har sagt det här någon gång. Nu sa du att du hade snott det. Nej, att du har snott det här. Utan mig. Fast du har ju snott det från någon då. Har jag? Ja. Jag vet inte. Jag tror, det här har jag sagt någon gång. Vad gör du för betyg? Det är bara det här jag vill veta. 10 av 10, det är mitt skämt. Det där var inte bättre än Muffisen. Jag tror att jag har sagt det här i någon video till och med. Ja, nu blir han upprörd. Ja, nu blir jag. Ja, jag förstår det. Du har hört mig säga det här, eller hur? Ja. Nej, det har han inte. Men... Nej, inte 10 av 10. Du förstördes lite för att jag, det var såhär déjà vu. Bara, det här känner jag igen. Har inte jag sagt det här någon gång? Men du har helt rätt. Den har absolut längre hals. Den är jag med på. 5 av 10. Okay. 5 av 10. Men vet du vad tandläkaren gör på lunchen då? Nej, Jonna Lundell. Vad gör tandläkaren på lunchen? Käkar. Och käka tandläkaren. Vad käkar tandläkaren? Nej, alltså det var inte alls skämtet. Han käkar på lunchen. Men det gör ju alla. Ja, men vi sa det att du inte visste då. Det är bara jättekonstigt att du säger att du inte visste då. Jag orkar inte med dig. Men vad ska vi göra? Vad ska vi göra egentligen? Vad ska han vi göra? Gillar mina skämt. Han uppskattar alltid mina skämt. Eller vad? Vad ska vi göra? Vet du vad en skilsmässa... Bäckman har också lunch nu. Vet du vad en skilsmässa i Göteborg kallas? Separation. Päronsplitt. Ja, för er som inte fattar det här, ja, de säger oftast päron till sina föräldrar. Han är inte ens med längre. Han stack nu. Mm. Nu är det bara ängel kvar. Vad tycker du om päronsplitten? Kanske skulle ta det där uttalet för det första. Så är vi överens. Jag kan inte göteborgska och sen sitta på något. Päronsplitt. Du var fan mer cringe än hela den här videon. Det där var mer cringe än hela videon. Päronsplitt. Herregud. Päronsplitt. Jag ska inte hänga på dina skämt. Nej. Jag är ju bara bort med då. Det var ganska bra. Mm. Jag har varit jäkligt sugen på päronsplitt. Mm. Glassen. Mm. 6 av 10. Nu har jag ett faktiskt. Mm. Mm. Då får ju du... Ja. Vi kan tillägga att den här videon har tagit 4 gånger längre tid att spela in när Jonna ska försöka tänka. Yeah. För ibland så kommer de på ett skämt och sen... Nej. Och så bara, nu! Men det måste ju vara bra, jag måste ju stå för dem liksom. Mm. Men det här ska ju egentligen... Den här kan du stå för nu. Ja, fast det blir konstigt för att nu ska jag vara 2 personer typ. Och det blir, ja. Men ja, okej, okay, då, yes. Då är det så här då. Vad heter du, lille vän? Kan du ha 2 röster då? Okay. Så att jag verkligen kan uppfatta det. Ja, tack. Vad heter du, lille vän? Tom? Är de hörselskadade? Jag hör inte vad någon av dem säger. Okay. Varför sitter de och viskar till varandra? Ja. Vad heter du då, lille vän? Jag heter Tom. Jaha, är det efter din pappa? Nej, efter hans plånbok. Han heter Tom, han heter fan inte Tom. Det ser likadan. Ja, men det är inte samma uttal. Jo, men det stavas ju fortfarande likadan. Men hans plånbok heter för fan inte Tom eller Tom. Men jag sa ju Tom först när jag hade den andra dialekten när jag viskade. Men sen var det helt... Ja, men plånbok... Du förstörde hela mitt skämt. Ja, men plånboken heter ju inte det. Nej, men den är ju Tom. Ja, är jag. Men där säger jag är döft efter plånboken. Ja, och plånboken är tom. Ja, vad fan har den ens en plånbok för då?
Okej, ditt skämt slog mitt skämt där faktiskt, det gjorde det. Okej, jag kör mina två sista skämt nu. Är de slut sen? Ja, sen är det faktiskt slut. Jag tror inte du pallar mer. Nej, jag är färdig. Jag är helt... Uff, jag orkar inte skratta mer typ. Ett kort, ett lite längre. Yes, vi kör det korta först. Jag spurtar, tar den sista energin ifall jag behöver skratta. Okej. Vad sover Lejonkungen i? Grottan. I Simba-sängen. Va? I Simba-sängen. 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 Lejonkungen heter ju Simba. Ja, men det är ju bara en utav lejonkungarna. Den innan heter ju Mufasa. Ja, men... Vadå, sover Mufasa också i Simba-sängen? Nu handlar det om Simba. Ja, det visste inte jag. Okej, vad sover Simba i? Ja, Simba-sängen. Okej, jag är glad att jag har sparat en allra bästa sist. Har du det? Oh my god. Nu gör du mig glad. Okej, är ni beredda på den sista? Jag är beredd. Då är det så här att det var en man som satt inne i sitt kök i huset. Så knackade på dörren. Han öppnade dörren och där på trappan står det en snigel. Han tar snigeln och kastar den så långt bort han bara kan. Sen går han in igen och fikar eller vad fan han gör. Tre år senare så knackar på dörren igen. Han öppnar och där står snigeln och säger: vad fan var det där om? Fattar du inte snigeln? Jag fattade det jättesnabbt, gjorde jag faktiskt. Det kopplade jag faktiskt. Jag hade till och med på känn innan där att snigeln skulle komma tillbaka faktiskt. Bara att det skulle ta lite tid. Ja. Du hade ju byggt upp den här lite för att det skulle vara extremt bra. Jag skrattade jättemycket i alla fall. Egentligen. Fast du har ju inte gjort det. Men... Nej, men du förstörde allting. Ja, kan vi dra till igen då så kan vi försöka hitta feelingen. Nej, jag är inte i det modet. Du kunde ju låtsas skratta när jag sa att det var mitt bästa. Jag är ledsen. Okej, jag med. Men kan inte ni bara typ säga vilket skämt ni tyckte var bäst? Ja, det tycker jag absolut ni ska göra. För ja, men nu när du var så jävla dålig, så där dålig skrattare, så tyckte jag faktiskt att Muffins skämt var bäst. Ja, absolut. Det var ju klockrent. Det var episkt till och med, skulle jag säga. Jag kommer nog alltid minnas det. Ja, men det har fått med mig som sagt. Jag avslutar med alla barnen då. Ska du ta all min grej här nu? Nej, jag behöver inte säga att om du inte vill, men jag kan säga att det är jävligt bra att ha med Håkan att göra. Ja, för kråkan tog hans ögon. Fy fan! Alla barnen tittar på det rytande lejonet utan Lukas. För han är på Lukas. Ja, men vad fan? Ja, men du har berättat om det här i så många videos. Jag sa saker i alla fall som jag aldrig har sagt. Ja, vänta bara. Jag kommer igen. Ja. Det var inte så jävla lätt. Nu vill jag ha 50 000 tummar upp på den här videon. Så att det kommer du aldrig få när du har lagt det i slutet på videon. Nej. Nej. Men nu får ni se till att göra det i alla fall. 50 000 tummar upp för... Jocke. Ja, men du har ju förstört hela min approach. Du mördade ju mina två, vet du, elitskämt här direkt. Ja, men du har ju redan sagt om du får komma på nya. Ja, jag har bra, jag ser verkligen fram emot den här videon. Men hur fan ska jag kunna bräcka dig? Du... Exakt, det är det jag har sagt hela tiden. Det går inte. Nej, alltså du har lagt en nivå nu. Nej, men tack så jättemycket för att du kollade. Ja, ni kan tumma upp och skriva om ni vill att jag drar en skämtvideo. Ja, det kan ni faktiskt göra. Yes. Men jag vill inte tvinga er till några 50 000 tummar. Nej, och sen vill jag också veta... För det blir väldigt många tummar. Sen vill jag också veta, som sagt, vilket skämt ni tyckte var bäst. Tack så mycket för att ni kollade. Ni är bäst. Jag hoppas att ni tyckte det här var roligt. Ha det bäst. Hej då! Vad gör du? En boomerang. Du är som på Instagram.